Ignition sequence start. 6, 5, 4, 3, 2, 2, 2. Två män ger sig av från tryggheten i Polen till ovissheten och drömmen om snabba pengar i London. Men verkligheten har andra planer. I'm looking for a job, yes? Dokumentären En bar vid Victoria Station, onsdag klockan 20 i tvåan. Och är det så att ni har tid över på dagen imorgon så rekommenderas en riktig filmklassiker. Hasse Ekmans Jazzgossen som skildrar en påkostad nöjesvärld från förr. Hasse Ekman spelar själv med i filmen och så ser vi Carl Gerhard i rollen som sig själv. 14:15 börjar filmen i ettan. Här i tvåan lite senare imorgon ett nytt musikbyrån som har varit i Los Angeles för att träffa dagens rockmusiker. Och så blir det ett möte med den svenska hiphopparen Promo. Musikbyrån börjar 22:30 imorgon kväll. Det var det hela från oss här i tvåan den här tisdagskvällen. Nu så kan ni läsa mer om morgonens program i vår tablå. Och till det lite musik, Sade. Vi ses igen imorgon. Godnatt. Put the world in a flame.